Klart. Ett. Två. Kör. Och vi har dem iväg i St. Ledgers 2021. Ett Hannibal Face och tre Samson kör om ledningen. Det är tre Samson som tar hand om kommandot. Galopp för fyra Nocturnally. Som tredje ser vi två Beckham. Lucka till fjärde hästen som är fem Hulken Sisu. Sex Castillo finns som sjätte häst på innerspår och avslutar i det åtta Custom Cheval. Robert Berg i röd och gul dress leder med The Gogo Gagas sonen Samson. Hannibal Face finns i ryggen som tredje Beckham med Johnny Takter, Hulken Sisu, Carl Johan Jeppsson som fjärde häst på innerspår. Passering 500 meter på 1.16,3. Som femte nummer 6 Castillo i dennes rygg nummer 7 Philosopher. Sen har vi luckan till 8 Custom Cheval och 4 Nocturnally. meter kvar till mål. Samson och Robert Berry före Hannibal Face, Adrian Colgini. Beckham och Takter i tredje invändigt Hulken Sisu. Fjärde invändigt före Carl Johan Jeppsson. 16.3, första 5 blir till 1.16,1 på varvet. 47.27 i snitt första varvet med tre Samson i ledningen. Samtliga hästar finns på innerspåret när vi har två varv kvar till mål. Inga rörelser i fältet, strax passering 1500 meter, vi passerar dem på 1.16,6. Stiltje i fältet i St. Ledgers 2021 med 1500 meter kvar till mål är det tre Samson och Robert Berg som leder. För ett Hannibal Face, Adrian Colgini, tredje invändigt för Beckham, Johnny Takter, Hulken Sisu, Carl Johan Jeppsson finns som fjärde häst på innerspår. Castillo. Och nu i andra spår varande nummer 7 Philosopher finns det bakom. Då får Jeppsson lyfta ut Hulken Sisu och drag hjälp till Philosopher och även 8 Custom Cheval. När vi strax passerar 2000 meter med Samson i ledningen gör vi det på 1.16,6. Där är vi inne på slutvarvet för 3 Samson. Med Hulken Sisu på utsidan. Philosopher i andra utvändigt. Hannibal Face finns i rygg på ledaren. Tredje invändigt för Beckham. Tredje utvändigt är det för 8 Custom Cheval. Fjärde invändigt 6 Castillo. Markante tempoökning nu på den bortre långsidan. Samson en längd före nummer 5 Hulken Sisu. Hannibal Face och Philosopher finns där bakom Beckham som femte. 500 meter kvar till mål för 3 Samson som grillar nummer 5 Hulken Sisu som finns på utsidan. Rygg på ledaren finns nummer 1 Hannibal Face. Ner som tredje på innerspår nummer 7 Philosopher. Försöker från kön gör 8 Custom Cheval men det är 3 Samson som har 300 meter kvar till mål. Hulken Sisu försöker på utsidan. Adrian Colgini med ett Hannibal Face finns i rygg på ledaren och provar nu via open stretch. 3 Samson får då full marschorder av Berg. 100 meter kvar till mål. Hannibal Face närmar sig sista biten. 3 Samson, 1 Hannibal Face. 3 eller 1 sista biten är 3 Samson, Robert Berg. Play cool, baby, I ain't playing by your rules. Everything look better.
Då har vi resultatet klart i lopp 7. Här segrade nummer 3 Samson Robert Berg. Tvåa blev nummer 1 Hannibal Face Adrian Collini och trea blev nummer 5 Hulken Sisu Carl-Johan Jeppsson. Samson tar fjärde segern i karriären, den största så här långt. Grattis! Tack för det. Har du klocka i loppet? Nej. Hur fort körde du? Ja, 14,5. Nej, men det gick fort sista 700 och framförallt sista 200. Vad finns i den här egentligen? Nej, men det finns jättemycket i han. Det är ju bra sorts skog och gaga. Det är svårt att få till det. Framförallt har han ju varit så mycket ofräsch och travat dåligt. Så han har ju inte varit med i loppen eller någonting. Utan det blev lite så här, tagit ledningen och vunnit om hos mig. Eller utvändigt ledaren liksom. Så att han är väldigt grön i tävlingssidan där. Men det är jättefin kapacitet igen. Och ja, det är bra gjort. Och de få starter han gjort att vinna sånt här lopp. Ett sånt här lopp tycker jag liksom är med att stå start. Vad är hans favoritdistans om ett år? Ja, det är nog 2-1, det tror jag. Men ja, han är ju både stark och väldigt, väldigt speed. Det är väl mest speed jag tänker på när jag säger 2-1 då. Visst var det så att du packar, men du ville hålla in Adrian sista sväng där och du såg att Jeppsson var lite trött och så ropade Adrian någonting efter målet. Nah, lite sådär. Det såg ut precis lite filmiskt ut sådär liksom, att nu kommer Adrian säga någonting, ditt svin, varför körde du inte undan? Så det var en riktig kamp liksom. Ja, nej, jag sa nu får du slå mig på open stretchen, de är inte så pigg på det. Så att jag sa det, nu, 250 kvar, sa du. Du ropar det 250 kvar? Ja, nu måste du ta mig på stretchen, nu har du ingen val. Nu kan jag, när jag paketerar in det så du måste in där, så att han vill ju inte så gärna åka in där. Men han gick bra, men det var säkert, fast det var ju bara huvudhals eller halv. Kan starta på eller Frankrike eller vad händer? Ja, han har inga pengar än så länge för Frankrike, så att nej, men han får starta på. Jag är nog lite sugen på han nästa vecka här igen, så att det är nog liknande lopp då för han, så att vi startar nog igen då och försöker få lite lopp igen nu. Grattis! Tack! Robert Berg ser efter segern med Samson.